precis på det att om man nu ändå ska flyga över sitt hus som ett intro till en film, så finns det faktiskt ännu häftigare sätt att göra det på. Oavsett vad man gör så finns det alltid någon nivå man kan lyfta det till, göra det krångligare, svårare, häftigare, dyrare. Men det är inte alltid lika med att det blir bättre. Snarare tvärtom. Men vi lever i en väldigt intressant tid just nu. Särskilt för oss som använder teknisk utrustning som arbetsverktyg. Och det ska den här videon handla om. Ursprungligen hade jag en helt annan tanke om video den här veckan, men den tanken liksom växte och till slut så insåg jag att jag behöver mer tid för att kunna förverkliga den videon. Så att det är någonting vi har att se fram emot längre fram, hoppas jag. Och då kommer den här väl till pass. Min nya kamera, en Sony A7 Mark III eller Mark III som det kanske heter om man svenskar till det hela. Lite grann i alla fall. Och den här kameran är jag riktigt glad över att ha fått lägga vantarna på. För ungefär ett halvår sedan så började jag fundera på vilken min nästa nivå är rent produktionsmässigt. Det vill säga vilka verktyg jag använder för att producera video. Inte för att jag måste, men för att jag vill. Så här skulle man kunna säga att det är. Kompaktkameror, bra systemkameror, extremt bra systemkameror och sen kommer Cinema Cams, alltså riktiga proffsgrejer som är riktigt dyra. Vad du kan göra med de här olika kamerorna är såklart en kurva som går svagt uppåt. Desto bättre grejer du har, desto större möjlighet har du att göra riktigt bra grejer. Men det är ingen enhällig sanning, för det finns ju gott om exempel på filmer och produktioner där man åstadkommer extremt bra grejer med väldigt enkla medel. Och det finns ju också exempel på när man har investerat dyrt och avancerat men inte riktigt klarar av att hantera det. Det kanske rent av blir liggande i en låda nere i källaren. Det som hände för min del var att jag funderade faktiskt på att ta steget hit. Att betala en 60 till 70 000 kronor. Ta ett lån för att ha en extremt bra kamera. Det kändes som ett steg för mig. I samband med att jag hela tiden lärde mig saker och hade drivet. Och kanske en tanke om att jag faktiskt skulle kunna tjäna in pengar som kunde täcka den kostnaden. Medan jag satt och funderade på det härifrån, så dök det upp en kamera som landade någonstans här som var nästan lika bra som den här kameran. Och när jag gjorde research och funderade som bäst på att ta det här steget i klivet istället, så kom det en kamera som var lite billigare men väldigt mycket bättre än den här. Så att den gick ju bort helt klart. Och det här är ju väldigt intressant det som Sony gör just nu. Man förändrar och ritar om hela kartan egentligen, för hur ska Canon kunna sälja den här kameran så pass dyrt när den här är bättre? Hypen är extremt stor nu efter Sony A7 Mark III som jag har lyckats lägga vantarna på. Jag är extremt glad för det, för efterfrågan är väldigt stor runt om i hela världen. Och jag tror att Canon och Nikon och några andra till har extrem huvudvärk när Sony nu har ruckat om och ritat om hela kartan här. Levererar så mycket kamera till det här priset. Utvecklingskartan för tekniska produkter ritas om hela tiden och det går väldigt snabbt just nu. Men är det någonting som jag har lärt mig den senaste tiden så är det just att ha lite is i magen om man kan när man är ute efter en investering i tekniska produkter. För det kan finnas spelare som ritar om kartan och minskar priset till en tredjedel med bättre kvalitet.
Verktygen blir alltså bättre och bättre. Inget nytt i sig, så har det varit sedan tidernas begynnelse. Men man blir inte en bättre konstnär bara för att man har en bättre pensel. Däremot så kan det vara drivande i form av motivation att ha roligare och bättre saker att jobba med medan man lär sig nytt och tränar och tränar. Det är i alla fall min motivation just nu och förhoppningsvis så kan det bli riktigt bra till slut. Vill du följa med på den här resan? Tryck på gilla-knappen här nere. Tryck också på prenumerera så får du en liten notifiering nästa gång jag hittar på något på den här kanalen. Ha det bra så länge. Vi hörs. Hej!